Nagrabay. Grabay. Yeah, you're a vlog. Galing. Vietnam. Jag gör en vlogg, vad tycker du? Ja, skit i mig då. Jag grabbar, vad händer? Är det chill eller vad ska vi göra idag? Vi ska stanna här. Varför? Det är kul. Vad ska vi göra sen? Vi ska sen ta tåget mot Hopsten. Och sen? Fucking grabbar! Grabbar, vad händer? Vad ska vi göra? Strength and conditioning, how to increase your muscle up strength, you have to train. The forearms more than your pull-ups. It works. Jag ser på. Jag fattar inte det. Det passar skulle inte kunna. Vänta, nu är det jättesvårt. Vad är det som han gör? Alltså, nu försöker multitaska. Multitaska, skiten. Jag förstår inte rätt. Dagens vlog. Så, där. Ja, nu grabbar, vad tycker ni? Vad ska vi gå in? Det här är vad jag tycker. Det här är vad jag tycker. Det är det vad du tycker. Så, nu snackar vi. Okej. Okay. Tjena Don. Dagens vlogg. What up boys? Vad ska vi göra idag? Jag tänker ta det chill faktiskt. Köra low impact movement och lite flow. Niklas, vad tänker du? Vad ska vi köra idag? Jag ska komma igång efter 2 år av absolut ingenting. 2 år? Så här suttit och gamat. Jag är bara 2 år tjocka sig. Han är ju kallig, kolla mannen här. Säger det så. Ja, Behnam, nu jag vill ha din historia. Varför vi här och vad tycker du? Hur ska du träna kolla, idag? Ser du den här tröjan? Ja. Den säger ingenting. Den säger ingenting. Precis som våra träningar, den säger ingenting. Den säger ingenting. Nej, du vet precis. Inte hur det blir idag. Ja, vi ska bara ha kul. Vad händer mannen? Vad tycker du? Vad ska du göra idag? Vad känner du för? Känner för att stå där hela dagen och sola. Yes. Ja, jag tycker det låter jätteskönt. Okej, okay, intressant. Nu ska jag kolla vad jag har att göra idag. Ja. Vad jag tänkte faktiskt chilla ner idag med grabbarna så här. Flow kanske lite där. Bryta positions. Bryta fötterna. Sara, du ska chilla. Jag ska chilla sönder med parkour idag. Så. Du skulle chilla med dina gamlisar. Ja. Är det du sa? Man kallar mig gammal för din jävla... Jag filmar det när du är sämst. Jag är sämst. Det här är bloopers. Sämst. Sämst. I alla fall, blädj. Dagens vlogg att bli sexuellt frustrerad. Nice. Oj. Oj, vänta, men vad fan? Oh. Now shut up and go. That's my belly. I'm fucking recording. Suck den här jävla elektriciteten. Together. Där. Där. Hej då. Va, det där var kusk. Han gör det i sömnen också. Hora, varför du gör den i sömnen? Fitta. Han går hit. Och Niklas bara chillar. Han bara, det är sol faktiskt här. Det är skönt. Ja, det var ju dagens vlogg med Benham och Niklas. Hur går det? Vad tror ni? Oh god. Vad känner man efter 2 års ingen träning? Eller? Ingenting! Jag kommer inte ha några fötter kvar efter dagen. Men det är saftigt, det är saftigt. Fan. This is sick shit! Sick shit! Kameleon känner Ivana. Koala björn. Level 10 master i ingenting. Kolla hur han går upp. Filma fingrarna, Benham. Ja, han glider. Sick shit. Jävla rysle.
Vitali, ja. Mycket bättre. Det är inte så att du saknar skills. Oh. Jag kunde det förut, men nu har jag slutat göra det. Så vi. Ja. Men jag är rätt fast. Oh, nej. Jo, jo. Där. Jag kan inte. So first challenge with the stick it is to free from up here inside here. It's only mental. How many chances we have? Three chances. Three attempts. Åh, jag är sårat. Jag är sårat. Jag måste. Handicap. Stuff S. Så. Oh, nära är det, du har den. Jag sista attempt. Fan, jag gjorde inte. Annars får du S. Det här, pehnen på master på priska få S. Alltså, ge mig. Nu lägger du av och kör. S. Det är gills, jag tycker det är gills. Åh, det tryckte i magen. Nej, inga sådana här. Du, min bror, det betyder att... Well, det beror på... Okej, säg så här. Benham, var du nöjd med dem där? Nej. Okej. S. Då väljer du om det är gilt eller inte. S. Yeah. Jag får ett S. Vad är det för jävla gymnast som står så här? Det är han som sa så. Oh, jag känner att det kommer gå åt helvete. Det ska motivera. Du ska inte säga det innan han ska hoppa. Det var lugnt och fint. Men Niklas är Niklas. Men nu slutar ni. Nu ber han att tänka på någon sak. Vi ses snart. Han kommer förklara det snart. Hejdå. Han har kommit på det. Så det blir tic-tac free. Så vi ska tic-taca en fot här. Och landa på den här skiten här. Vart ifrån? Alltså vi börjar här. Ett steg free. Det är där banan. Så är det mer som. Hur mycket sats som helst. Ett steg free. Okej. Okay. Så. Nice. Det blev rätt bra. Jag tog tre försök. So, yeah, we're gonna do a precision from up here and yeah, stick it from here. It's okay if you fail as long as you do a flip or something. Så om du failar man måste göra en volt. Ja. Annars är det stick. På vägen ner. Ja. Det är stick. Inte om jag failar där. Nej, du måste, om du håller på så tappar balansen framåt, då måste du göra någonting. Även om du står, även om det är ifrån där du börjar hoppa. Så om du glider av där gör från. Ja, det är bara direkt tog jag. Det är ett år sedan jag hamnade i balans. Ja, det är perfekt läge. Nej. Du ska fronta över David också. That's true. Ah, helvete. Ja, den gills. Den gills. Well, om du är nöjd med den. Jag är nöjd. Då är det jag som kör nu. Nej, jag är nöjd. Han innan han kommer runt som en gubbe bara nej. Han standing in. Så. Snyggt. Nice one. Snygga tår. Du är inte från Indien. Nej. Let's show. Aggressiv. Men baby, kör, jag kan. Men kör! Okej. Okay. Så, nu. Det ska vara så här. ADHD. Det var snart S för att det händer. Det är det. Nej, men låt honom fokusera. Jag har fokus, jag vet att han ska vara kört. Okej.
Bullet, det där vi väntar på en halvtimme. Pizzes broder. Du får vilken utmaning vill jag? Jag vet att man failar här, du måste man ske till nästa. Okej. Om du failar och håller på att ramla därifrån så måste du prya vidare. Eller så pryar du där uppe. Eller så pryar du där nere. Eller så stannar du kvar på den här. Jag varför tror inte därifrån ner då bara? I alla fall. Nu ska vi prya ner. Om du känner att du håller på att ramla, du ska göra Mirror's Edge ner slide. Ja. Ja. Åh! Så där ska vi göra. Nu faktiskt ska du upp. Ja, du kan få med. Ja, hur känns det? Nu ska du upp i den här jävla skitäckliga hala grejen. Du ser, när det är kallt ute. Ja. Du blev typ upp så. Vad tycker du, Behram? Berätta din historia först. Vad känner du där uppe? Jag känner att testiklarna börjar bli lite liksom försvunna. Mm. Små sakta börjar liksom avdunsta. Ja, men. Det är som när man kokar vatten, du vet, det försvinner. Det ja, liksom... ja, men. Nu jag känner dina känslor. Så, easy så. Jag kommer inte göra. Ja, så hur känns det? Ja, det kan du göra. Känns det? Jag är inte nöjd. Nej. Skojar du? Nej. Så, nu är det nästa våren, grabb. Ja, det är svårt att klättra ut som en koala, eller hur? Dö inte bara. Ja, nej. Dodis. Nu är det din tur. Men blä upp, nacho, rått. Så aggressivt. Så easy, blätt easy, nacho, så. Snyggt. Ja, han blev inte nöjd med den förra. Så han vill göra en ny. Han tycker det var bullshit, pojke, det är bullshit. Nu vill han göra en ny, så. Slut där. Nej, jag är inte så, nöjd. Ja, nu. Ja, som bäst. Så blev ett skitspel. Spelet blev av. Vi har inte ens klarat spelet. Alla ska hem och käka munchies och spela datorer istället för ett fucking parkour. Ja, parkour vlog 5, 4. Det var skit, blev nah, skit. Visst dess, jag trodde grejer, men då måste jag säga hej då till alla. Vi drar till Oli. Oj, det tar bara en timme. Jalla grabbar, det är slut på vloggen. Vi ses nästa vecka. Hej då.